Då ska jag säga så här. Då kommer jag upp på scenen. Bara kolla så jag vet ungefär vad jag ska säga. Ja. Hej, jag heter Maria Montesami och jag är här idag för att dela ut ett pris till årets bästa sportprofil. Men tyvärr fick jag precis reda på att han inte kan vara med oss ikväll. Och jag som har rest hela vägen från Kalifornien för att träffa denna stiliga Hank. Som jag nu ska presentera. Och sen får jag läsa. Vänta så bara se om det var nu. Welcome. Hello. Hello. Det har minst sagt varit hektiska veckor för Hollywoodfrun Maria Montazami och hennes familj under Sverigesemestern. Bara under fredagen stod lånekortsinvigning på biblioteket i Perstorp på schemat innan det var dags att dra vidare mot Båsta. Här hade hon som uppdrag att dela ut pris för årets sportpersonlighet för L och Café. Guys, how does this sound? Let's hear it. Hej, jag heter Maria Montazami och jag är här för att dela ut årets sportspersonlighet. Dessvärre har jag precis fått reda på att han inte kan... Inför den här prisutdelningen, kände du någon form av nervositet? När jag satt på Godmorgon Sverige igår så tänkte på kanal TV1 så tänkte jag, här sitter jag, National TV, och pratar om tofsar och min egen lilla syn om livet. Maria, du har verkligen blivit modig, tänker jag. Och nu står jag här med en jättefin lapp som jag ska läsa upp för Henrik Lundqvist och hans fantastiska pris som han ska få. Och jag är inte nervös. I 3 veckor har Maria varit i Sverige och Skåne. Veckor som varit fyllda med inte bara åtaganden utan också en hel del fotografering och autografskrivningar. Men om bara några dagar bär du av hem till den amerikanska västkusten igen. Visst är det semester, men nu har jag blivit lite av en offentlig figur. Och då blir det genast lite annat. Men jag ska tala om dig att alla dessa snälla fans och tjejer och mammor och papper och allt från himmel och jord, de är världens gulligaste. Så det har gjort semestern till ännu bättre. Vi kunde inte ha frågat efter en bättre semester. Hur skönt ska det bli att få komma hem igen? Skönt? Det ska bli jättetråkigt. Vi önskar att vi kunde stanna här längre, för tiden har gått jättefort. Och nu har vi ju så fint väder, så det är ju extra roligt. Men det ska bli okej att komma hem också och säga hej till Bella, vår hund. Årets vinnare är kort och gott den moderna ambassadören för svensk elitidrott. Årets personlighet 2010 går till Henrik Lundqvist, New York Rangers. Oh, that was a handful to say. Det var ju jättemycket. Is this for us? You gotta be kidding. Yeah.